Hej Lukas, jag heter Tobias Chili och jag ska lära dig massa roliga trolleritrick som du kan göra hemma. Efter att du har fått lära dig massa trolleritrick så kan du skicka ett av dem till mig. Så ska jag ge feedback på hur du kan få den ännu bättre och roligare. Jag ska ge lite tips och så här. Ha det bra och grattis! Du vrider bak koppen. Med bollen i och lägger över. Men från den här vinkeln så ser det ut som att man böjer den. Sen när du tar hit handen, det du egentligen gör då samtidigt, är att du tar över. Alltså innan du egentligen har stängt handen helt, så bara släpper du bollen. Så framifrån ser det ut så här. Du river. Ser det ut flytta sig. Alla tror att det är ett glas här. Och så drar du till. Du tänker inte ångra dig? Nej. Du har det. Okej, lägg lappen på den du tänker på. 5 kronor. Mm. Och jag har inte liksom på något sätt försökt få dig att tänka på just den, utan det var ett helt fritt val. Mm. Jag visste att du skulle välja 5 kronor. Om du vänder på den och vänder på den. Så ingenting, men om du vänder på den så har jag märkt den eftersom det var den jag visste att du skulle välja. Och då har man ju verkligen bevisat att 5 kronan var den man själv visste att de skulle välja. Eftersom den har jag ringat in. Låt oss säga att de väljer den istället då. Jag täcker över varje 1 krona med ett av spelkorten. Och så ska jag få allt att hoppa. Sen hoppa därifrån dit. Och sista. Lyfter jag det här kortet här borta. Så ser det ut som att den hoppar på 1 sekund. Hej Lukas, snyggt jobbat. Du har verkligen fått in att dölja hela den här, så den ser man inte alls där bak, vilket är bra. Det du ska träna på nu, det är att få bort den här rörelsen. Du ska fortfarande göra rörelsen, men du ska få bort så att man inte ser den. Man ska inte se tummen gå upp och ner. Den kan du dölja genom att ta hjälp av den här handen. Till exempel att du gör en större rörelse här. Och en större rörelse här gör så att man inte ser den lilla rörelsen här. Ungefär så här. Och sen istället för att ta fram dig så kan du hitta på någon annan stor rörelse. Vi provar igen. Och där var den stora rörelsen att jag gick fram med hela handen och hämtade upp den. Och du behöver inte göra precis så här, du kan göra precis som du vill. Men att du använder lite större rörelser. Till tips är att du kan träna framför en spegel. Om du har en spegel framför dig, då ser du det åskådaren ser. Så du får det rätt vinklar och du kan se precis hur det ser ut när du gör de här grejerna. Så kämpa på, annars väldigt bra jobbat. Mm.